driver för fan på bägge hjulen. Ja. Jerry, han driver på bägge hjulen. Är det dags att åka nu innan någon kommer? Ja, det är nog säkert. För de har Slutade priser i gräsmattan. Pissa vatten! Åh, pissa vatten, ja! Jaha, det rinner som fan här. Öppna! Vart ifrån? Det bara rinner här. Ja, men du, kan ni tända en lampa? Jag får det. Ja, det är från den. Den kokar lite bara. Rycker ut dem här. Du får laga. Han vart varm. Då åker vi då.